Hej och välkomna till FireMic öppna paket. Idag har jag ett flat paket. Men vad kan det vara för något intressant? Det är den stora frågan. Okej, vi får se vad det katten där är. Aha, nu ser vi det. Ja, sån här. Med laddare. En öronsnäcka. De är faktiskt förbaskat bra. Och de har bra mottagning när man svarar i telefon och det. Och bra ljud om allt. Så att, ja, lätt 10 av 10 för den här. Ha det bra. Hej, hej.